Vad är det som händer i kyrkan? Kommer kyrkrottan hitta på bus? Det får du se i nästa avsnitt. Dagens predikan kommer att handla om hur vi likt Jesu ökenvandring nu har inlett vår 40 dagar långa vandring genom fastan. Va? Fastna? Har du fastnat? Nej, jag har inte fastnat. Nej, ingen fara. Vänta, jag kommer ner. Men alltså, vad sa du då? Fastan, sa jag. Fastan? Men vad betyder det då? Jo, förstår du. Förr i tiden, för länge sedan, innan mormor och morfar och farmor och farfar. Åh, det var länge sedan. Ja. På den tiden, då fastade man genom att låta bli att äta vissa saker. Och får jag inte äta ost? Jo då, det är ingen fara. Nu för tiden så gör vi inte så längre. Man kan göra om man vill. Men man kan också välja att fasta genom att till exempel kanske inte spela så mycket spel på sin telefon. Oh, okej, okay. Men jag, då lägger jag den. Eller inte titta så mycket på tv eller någonting. Ah. Och istället så kan man fundera lite på livet och vad man tycker är viktigt. Okej. Ha, och vilken tur, jag trodde att du hade fastnat där uppe när du började gorma. Men hur länge är den här fastan då? Får jag aldrig mer spela spel? Jo då. I 40 dagar ska man fasta, men på söndagar kan man spela lite. Åh, vilken tur! Ja. Jag älskar söndagar. För det är nämligen så att om 40 dagar, när fastan börjar, plus söndagarna, vet du vad det är då? Nej. Då är det påsk. Råttan Bodil bor i en kyrka, frågar mycket, vill lära sig allt. Jag badar bara mina barn. Nej, men de är smutsiga. Man kan inte bada sina barn i dopfunten, Råttan. Dopfunt? Jag trodde det var ett badkar. Ja, det kan man ju tro. För man har ju vatten där i. Det är ju helt sant, Råttan. Men nej. Det är en dopfunt, inte ett badkar. Men jag har vatten och jag har diskmedel. Jag har, här torkar jag så och då så ställer jag dem på rad här. De har varit hela vintern här nu uppe och det är så smutsigt. Ja, jag ser, de har blivit jätterena och fina. Mm. Ja, jag ser det. Men du menar jag får inte? Nej, inte i dopfunten. Åh, vad tokigt då. Ja, det var ju... Vad använder man den här till då? Dopfunt. Den här dopfunten, förstår du. Den använder man om man vill visa att man ska vara kompis med Gud. Om man vill vara kompis. Kompis? Ja. Men jag vill vara kompis med Gud. Ja, det får du vara. Får jag det? Ja, absolut. Jag blir jätteglad nu. Aha. Ska jag visa hur man gör? Ja, gärna. Ungefär. Mm. Ja.
Får jag låna ett av dina barn? Ja, du kan ta Konrad. Konrad, hej Konrad. Han är Konrad. Störst. Ja, fin. Det kanske är dags då, ja. Konrad, jag tar då bort. Har man vatten här i. Och så har man läst en välsignelse över vattnet, förstår du? Välsignelse. Så att det blir ett extra bra vatten. Åh, oh, okej. Okay. Ja. Är det så där varmt och skönt då? Ja. Inte. Kanske inte så jättevarmt, men det gör ingenting. Annars kryper tar... svansen. Ja, men man ska inte ha det på svansen. Okej. Okay. Så tar man lite vatten och så stryker man det över huvudet så här. Ah. Och så säger man, jag döper dig. Ja, ah, men nu kommer jag ihåg, för det har jag sett. Jag har, när jag satt här uppe och så tittade jag ner när det var massa folk här och så var det en präst och så var det ett barn. Ja, mm-hmm. Precis. Och så den. Då var, och så torkar man torrt efteråt. Man kan inte gå med blött hår när det är kallt ute. Nej. Så. Så det är det den är till. Konrad, nu är du välsignad. Bra. Så då kanske det är bättre om du i framtiden badar barnen i handfatet. Istället smart. För smart, tack, tack, ja. Tack, tack. Jag... Ska jag hjälpa dig med vatten? Ja, du kan få lägga på dem här. Ja. Lägg på dem. Jag hjälper dig att bära. Ja, tack. Kom så går vi till tack, handfatet. Då går vi till handfatet. Råttan Bodil bor i en kyrka. Frågar mycket, vill lära sig allt. Råttan Bodil bor i en kyrka. Många unga och har det ballt. Kyrka frågar mycket, vill lära sig allt. Råttan Bodil bor i en kyrka, många unga och har det ballt. Idag ska jag vara präst. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Gud som haver råttan kär, se till mig som råtta är. Vart jag än osten vänder, ser jag prästen med ost i händer. Osten kommer, osten går. Det borde ju alltid vara råttans år. Prästost! Råttan Bodil bor i en kyrka, frågar mycket, vill lära sig allt. Råttan Bodil bor i en kyrka, många unga och har det ballt. Råttan Bodil bor i en kyrka, frågar mycket, vill lära sig allt. Råttan
Kyrka frågar mycket, vill lära sig allt. Råttan, Bodil, bor i en kyrka, många unga och har det ballt. Vad är det som händer? Är det något jag kan vara med på? Oj, vad mycket pengar! Ost, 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 ost! Men råttan, det är inte dina pengar. Vi samlar pengarna till barn som inte har mat, kläder och leksaker varje dag. Dit ska pengarna skänkas. Så nu får du lägga tillbaka dem. Tycker att vi vuxna pratar lite för mycket under gudstjänsten. Då har vi en fin liten lekhörna där borta åt er. Råttan, gudstjänsten är slut så vi går hem nu. Hejdå. Kyrka.
Men vad är det som ligger där? En sån här har jag sett utomhus. Frälsarkransen? Gudspärlan? Var är den? Gudspärlan? Den vill jag ha! Det går inte. Men Bodil, den får man inte ta. Gudspärlan är en del av frälsarkransen och ska ligga där. Vad roligt det var här på frälsarkransen. Råttan Bodil bor i en kyrka, frågar mycket, vill lära sig allt. Dags att fortsätta. Udden. Rakt fram. Där är den ju. Vem är det som kommer? Och vad ska han göra? Va? Vad är det som händer? Hur ska det här sluta? Kommer råttan att klara sig? Får vi se i nästa avsnitt. Kyrka, frågar mycket, vill lära sig allt.
Vem är mannen i svart? Och vad ska han göra? Ska råttan verkligen bada?